Mer säger jag inte. Och sen så har vi också ronden vilket ord saknas, tema lekplatser. Det är väl ingenting som kan hjälpa dig, Anders, för att du har det för. Jag tror inte det. Men lyssna på landskampen 18:15 alltså. Och är det någonting du undrar kring kvällen annars? Någon rond som du är extra nyfiken på? Ja, det är sista rond. Ja, det är ett kroppsförhör. Nej, förlåt, nej, det är i mitten. Den sista ronden får vi se om vi hinner med som vanligt. Lyssna så får ni se. Landskampen 18:15. Vi hörs med Sara Lövestam som domar. På flera håll i Europa har unga skolkat och istället demonstrerat för klimatet idag.